Vi står på Forum Öppna Data. Vem är du? Jag heter Daniel Westman. Vad pratar du om här idag då? Jag pratade om arbetet med en vägledning för vidareutnyttjande av handlingar. Det är e-delegationen som har ett regeringsuppdrag att ta fram en sån vägledning. Vad blir den stora skillnaden på det här omtaget som ni nu gör på det här gamla tidigare arbetet? Ja, vi har väl sett att det gamla utkastet hade vissa brister. Vi har väl dels gjort en del andra rättsliga bedömningar som gjordes tidigare. Sen har vi så här strukturerat om arbetet så att det blir så här tydligare i olika mer processinriktat arbete. Istället för att ha olika kapitel om olika rättsområden så försöker vi samla allting i en sån här struktur istället med utgångspunkt i de rekommendationer som e-delegationen gör och sen så att säga de begränsningar av vad man inte kan göra tillgängligt på det här sättet. Just det. Och vad är de svåra knäckfrågorna från ditt perspektiv kring det här? Alltså det juridiska tycker jag utmaningarna är ju framförallt det är ju personuppgiftslagstiftningen och upphovsrättslagstiftningen, hur de ska tolkas och tillämpas i det här sammanhanget. Det är ju lagar som så att säga inte är särskilt utformade för vidareutnyttjande utan snarare kan vara olika begränsande faktorer men inte helt tydligt vilken typ av utlämnande och vidareutnyttjande som de begränsar. Så det där är en utmaning att få det hyfsat tydligt. Vad kan man göra och vad kan man inte göra? Men samtidigt finns det liksom en gråzon där också. Finns det någon rimlig chans att det här går att liksom utreda en gång för alla eller kommer det här alltid att vara med oss i varje projekt? Jag tror nog att tyvärr att det kommer att finnas kvar så länge man har en lagstiftning som inte riktigt har så att säga, tagit höjd för den här strävan att göra data tillgängligt på det här sättet utan det är så att säga ett politiskt mål som inte fullt har genomsyrat så som lagstiftningen faktiskt ser ut. Man har liksom inte arbetat om lagstiftningen för att det här politiska målet ska så att säga, bli lättare och genomföra. Så länge det ser ut på det sättet så tror jag att man kommer att brottas med de här ganska svåra juridiska frågorna. Men man får väl göra. Vi försöker peka på vad kan man enkelt göra, var är det så att säga klart en vit zon att det här kan man enkelt göra rent rättsligt. Och sen vissa saker där ger lite vägledning när det gäller de mer komplexa rättsliga bedömningarna. Det är det grepp vi har gjort. Bra, tack så mycket för pratstunden. Tack så mycket. Tack.